Hej. Kom on. Tack för senast, Jan-Erik. Tack för senast. Mycket trevligt tillställning. Jo, tack. Det var väl arrangerat. Det var så fint år. Ja, och så trevligt. Det luktade fint, jo. Ja, det var verkligen mycket. Och sådana där trevliga tävlingar hade vi hittat på. Alltså. Precis. Sådana där fina rådtävlingar var ju så här sitter bara. En riktigt... Jag trodde inte det funkar så där. Jo. Jag trodde man... Det parkar ju till vilket från... Nej, inte på dåvaret, det är väl där. Jag gick in och gick dit. Lasse och... Det var inte nu. Tipsen var inte dit. Jan-Erik, vad heter den där killen som springer den där evan? Nej, den där killen. Lasse. Den här. Krullig. Ja. Det är Lasse, ja. Och den här långa, är det Anders det? Anders, aha. Anders, pojke, han Lasse. Och Heike där, hon nickar. Hej. Och sen Hans och... Vad heter flickan? Anna Niska. Ja, ja, det är Margareta. Ja, just det, ungefär. Och Arne och... Och Bengt. Och så har vi... Är det Bengt som spelar där? Ja. Jaha. Åh! Åh, domaren. Domaren! Och den här flickan. Nej, det var killen. Står jag vägen kanske? Nej, då jag ser. Jag är flyttbar, jag också. Jag ska ha bred. Bra byte. Och Jonas avancerar. Lång vänster. Oj, vad det där båda var. Bra. Ja. Och Jonathan avancerar bak till Jonas. Och Jonas bryter sig loss på högerkanten. Elof är det. Och Elof. Och inlägg till... Oj, oj, vilken måltjänst det var. Där tar ni. Inspark. Elof. Inkast. Området. Och där nickar... Kalle. Och Hass avancerar. Här förparkar Jogi. Fram till Thomas. Och Sven-Olof bryter. Och nick av Nick Mats. Och Bertil gjorde första spark för denna dag. Och så nickar Bengt i försvaret. Och här kommer Tony. Och Thomas tog bollen. I mittfältet. I mitten till Anders. Och meningen att passningen skulle gå till Hasse. Och det gjorde det också. Och Jonas försöker bryta, men det går inte. Nu går. Och sen går Thomas offside. Offside vinkad. Offside igen. Långt. Över strafflinjen. Var det fel? Och fram till Anna. Anna passning till Bengt. Till målvakten. Johan. Och så kastar han in bollen, han sparkar in bollen. Långt, långt. Meningen till Hasse. Thomas tar bollen. På mittfältet fram till Hasse. Hasse passar till vänster, till Heike. Är det meningen? Men nu vrider han och vänder. Sen tillbaka och fram till Heike på vänster. Kant, nick av Anders. Och ett försök. Strax över målribban. Thomas
Thomas försöker till höger, men det gick inte. Sven-Olof. Där och bryter. Nu är han där och bryter igen. Spela inte så fort, du är inte med. Spela inte. Ta ett lugnt, Heike. Jag hinner inte referera. Det går för fort. Och till målvakten Alfred. Han visar en bra målvakt. Långt utsparkt. Tyvärr till motspelaren Hassen. Fram till Tony. Tony. Försök till Mats, men det gick ju inte. Det gick fram till Hasse. Han avancerar och tar på vänster mittfält. Nu kommer Hasse här. Gömsätt. Och det blir hörna. Här var det. Och han avancerar förbi Sven-Olof. Och en till. Och inlängd. Och nick. Nästan. Oj. Och så kommer vi igen här. Kärebo fram till Jonathan. Bra nedtagning fram till Mats. Och så rädda Arne fram till Per på högerkanten. Och Jonas försöker ta bollen där. Och så inlägg igen. Men Roger tog bollen och över till inkast. Nej, här var inkast. Här var ingen inkast. Mats bryter sig och försöker komma fram. Två motspelare. Och Tony in till Mats igen. Mats till höger till Elof. Elof lång inlägg. Fram till. Oj! Mycket fin chans utav Tony att göra ett mål här. Med höger foten. Oj vad det är svårt att se när det är så mycket publik. Ja. Och nu fram till Thomas på högerkanten. Och säg in till den. Fram till Hassen. Hasse, snygg nedtagning. Och så Anders, tyvärr inkast. Och så avancerar han vidare här, Johan. Och nu blir det Fisberg. Benström. Publiken, de är alldeles extas. De vill, det är så spännande. Så det, oj, oj, oj. Nu kommer Elof här och slår inlägg. Och nick av Tony igen. Ett försök. Det gick inte. Och så kommer Benke på vänsterkant. Långt. Försök till Hasse. Brytes av. En till Elof. Elof. Snurra, han drar en. Han tar två. Han tar tre. Tre gubbar. Och så kommer han här igen på högerkanten. Fram till Johan. Och tillbaks till Elof. Försök till inlägg. Och så Elof. Och han drar. Nej, där tog Anna bollen. Baks till Bengt. Och Heike. Till Bertil här, ja. Det blir... Saipo. Långt. Till mitten och till Mats. Och Mats hade ett bra försök. Nej, det var inte Mats. Det var någon annan. Vad heter han? Bertil Karlsson har gått ut. Jan-Erik Lindstedt har... Kom igen. Och fram till Thomas. 87 med sikten. Anders fram. Ett försök. Bra försök. Och långt över... Mitt cirkeln fram till Anna, bak till målvakten. Vesar för med sikten. Där, inspark av Johan. Och så fram till Per. Där bryter Mats. Och Mats snurrar. En, två. Motspelare. Och nu Jan-Eriks första försök. Fram till Johan på höger sida. Och ett försök med vänsterfoten. Det var bra! Ja. Var det Jonas? Bra försök. Träffa. Och så. Nej, ja, nej. Nej. Nej, men Jan, vad heter det? Arne är ju inne och spelar också. Vem? Där bryter Oskar. Och så kommer Per här på höger sida. Inkast. Man sluter fram till Elof. Elof, och så bryter Jan-Erik på vänster sida.
Bryt. Och här kommer Hasse. Och gör frampassning till Thomas. Nu har vi bättre chans. Nu har vi bättre mål. Nej, han skulle ha passat till, men ja, det var bra försök. Bra försök av Thomas. Bra försök. Inte viss för pipa. Klump i Thomas. Han kan aldrig veta. Han han var så trött själv. Bengt, han dirigerar sin manskap och vrider och pekar. Och så kommer långt inlägg och ett skarvförsök. Och det här var en vän. Oj, vad nära mål då. Oj. Vem som räddar på mål. Och fram till Häcke. Och sen försök till Hasse. Men då bryter Roger igen. Och sen fram. Typiskt niska spark. Dalaspark. Och fram till Roger och Matt. Och ett försök i målchans här igen. Och sen så bakåt. Och så helt till höger. Höger till Elof. Elof inlägg. Inlägg försök. Och så nickar Bengt i mållinjen igen. Och försök. Ja, då kommer Per på vänster sida här. Och sen bak till målvakten. Lugnt. Och sansad. Målvakten ramlar. Lång spark till mitt cirkeln. Ungefär. Det går för fort. Ja, vad så är det? Och till Lasse. Lång framspark till... Och ett försök till Anders. Han avancerar. Östen flyttar nu. Nu är det målkänt. Ja, första målet i Parkhage. Oj, vad snyggt dansat. Och det resulterar till 1-0. Ja, vi har 13 sekunder kvar. 87. Jag ser inte. Passet försökte bryta. Och så kommer Roger i ticken. Höger. Hans. Nu blir det visst gult kort, kan jag tänka mig. Nej, Jan-Erik fick gult kort. Fick han gult kort? Backa. Domarna är bakom. Och så långt fram till försök till han får inte Jonathan. Men det gick inte fram. Här bryter Oskar. Inkast. Det var fint. Inkar Roger. Det gick inte fram. Nu kommer Thomas här. Mitten lång framspark, men det är ingen där. Ja, det avancerar Anders där och försöker. Fram Hasse igen. Fram till försök till Anders. Åh, vilken brytning av Oskar igen. Jag skulle behöva byta ut den där. Och det tyder. Fram till målvakten. Och så ett försök utav, nu försöker Hasse där, bak till Anders. Och där bryter Roger, fram till högerkanten till Jonathan. Och Jonathan skriker, han springer, och den bröts av Anna. Inkast till Kärrebo. Kom Josef, vi går till VM. Vilka är Farka, Jocki? Och inkasten kastas av Elof till Roger. Ja, inkast till Parkhockey. Och fram till Ort. Och till Per. Där bryter Sven-Olof. Och så kommer här Per på höger sida. Fram bak till Hasse. Och Hasse, långt framspel till Thomas, ett försök, där bryter Elof igen. Elof, han spelar i försvaret och i anfallet. Och där kommer Mats tar bollen. Mats, där bryter Arne. Och då kommer Bengt med dalaspark, långt in i skogen. Och så ett målförsök. Kommer Arne här och bryter. Och så kommer Camilla och försöker bryta. Men bollen är hos Hasse. Och försök till Anders igen. Men där bryter Mats. Och så kommer Jonas och bryter också. Och
så har vi Henke försök. Ja, vilken kanon. Ja, han är Elon. Och sen fram. Oj, frispark. Det är slaget och domar. Spelet går vidare fram till Per på höger sida. Fram till Thomas. Thomas, han drar Sven-Olof och in. Och nästa nick. Fram till Johan. Nickar Jan-Erik. Och sen fram till Heike på vänster sida. Vänd utanför strafflinjen. Fram till Johan. Och så lång framspark till. Och det tog Hasse ner till Per. Och fram till Thomas på högerkanten. Och så bryter Sven-Olof fram till Roger i Tjäderbo. Nej, Sven. Det tampar Sven. Nej, Sven var det. Och sen fram till Johan. Johan. Och han dribblar här. Och så bryter Hasse. Tillbaks till. Och där tar Mats. Lång i djupled fram till Elof. Och Elof. Och så nickar den fantastiska Bengt. Han gör det alla konster utom att träffa bollen. Och så nickar Bengt igen. Oh, med höger foten och rädda. En klar målchans. Och så nickar Anders där till hörna. Och så tar målet. Det är ett mål. Ja, fantastiskt mål av Roger. Roger Moore. Roger Moore, vet du vad det är? Berätta historien. Visst är James Bond? Ja. Vet du vad Roger Moore? Vi ska snacka om sig. Och Per, och här bryter Oskar. Och så Lasse. Bryter och sliter. Och fram till ett försök till Anders. Och så bryter Jonas. Bra Camilla. Och så kommer Anders här med Mats. Mats gör till inkast här. Långt inkast. Fram till målet. Och Johan. Thomas, han försöker där. Jonas bryter. Fram till Thomas igen. Och han drar Sven. Sven försöker. Han går bakåt mot mittlinjen. Och nu vrider. Och fick fram till Hasse. Ja, inkast till Tjäderbo. Fram till Roger. Och sen till Tony. Och Jonathan. Till höger till Elof. Inkast tyvärr. Anders. Mittlinjen i högerkant till Thomas. Och Thomas fram till Hasse i djupled. Och sen, ja, inkast. Bra! Parka Jocki. Här kastar lång inkast. Fram till Thomas, ett försök. Hörna. Hörna till Parka Jocki. Fram till. Och så tar Heike ett försök, där bryter Roger fram till Jonathan på höger sida, men där kommer Anna och tar inkast. Nu är det slut. Nu är det slut. 1-1.